Idag ska vi åka och se Dolly Style. Ja! Och jag är här med Nora och vi kommer även vi kommer möta upp en till som heter Nora senare idag. Alltså Nora är så lång, för jag har inte några skor på mig alls. Whoops. Jag orkar inte sätta på mig ett par skor och Nora har platåskor. Och här har vi vårt rum där vi bor, för vi bor på hotell. Vi ska se dem i Stockholm då. Alltså det är jättejobbigt, men det syns typ inte. Och det är så bra, för vi bor så här. Titta, här är alla rum. Så bor vi så här in i en hörna. Så här. Och har en egen privat hiss typ. Och den börjar åka ner oss. Vi kanske kan ta den hissen om vi väntar lite till. Vi tänkte visa lite på hotellet. Nu kommer vår privat hiss. Öppna dörren, öppna dörren. Ja, det var ingen där tur. Det hade varit pinsamt annars om någon hade kommit här bara. Hallå! Ni ska få se våningarna, hur fort den åker. Alltså det är jätteobehagligt när den stannar sen, Nora. Du ska få känna det. Jag älskar det. Jag kommer ihåg det. Man blir alldeles, alltså det snurrar i huvudet. För att den är så högt upp, så att den åker jättehögt. Den åker typ alldeles för högt upp och sen den bara... Gud, jag får mycket svararna. Mm, jag vet. Jag har också det. Känner du vad obehagligt? Det bara snurrar i hela huvudet. Nej, vi kommer hit efter. Åh, jag har lock för öronen. Ja, så här ser det ut. Man får ta en annan om man ska upp till Skybaren, men jag vet inte, vi ska nog kanske inte dit. För det finns bara en hiss som går ditåt och det är den här, 34. Men... Oh my god. Så här ser det ut. Man kan också ta den här dörren, jag tror den är låst. Ja, precis. Vi ska till våning 2. Alltså vi bara åker runt i den här hissen. Vi har liksom tid som vi inte har någonting att göra på. Ja, men du kan inte trycka på den flera gånger. Jag hade kanske tänder något. Nej, det står alltså det är låst. Det står låst. Aha. Men gud, kan man inte åka neråt utan kort? Det gjorde ju jag förut när jag hämtade dig. Det kanske är det. Jo, nej. Ja, men seriöst. Bam! 5, 4, 3, 2, 1, 0! Jag hoppas bara inte någon kommer hoppa på här nu. Aj, det är den här som... Men vad fan, fel dörr öppnades. Ändå tog jag rätt hiss. Nu så har vi åkt hit. Men gud, hur sitter min krans? Det ser ut som den sitter jättesnett. Aj, ja. I alla fall, vi är på väg hit. Och jag har bytt kjol. För jag kan berätta om det sen. Vi ska inte ta det så mycket om det. Men vi ska gå in nu. Jag kan inte ens prata. Så, nu är vi framme vid scenen och jag tänkte köra outfit och sen så kör vi även Noras outfit. Först så har jag Mollys krans, sedan Molly peruk, men den börjar bli jättesliten. Men jag har beställt en ny, men den har inte kommit ännu. Så jag har Mollys jacka, massvis med armband. Jag har även en sån här med brodyr. Det är bara brodyr för jag. Sedan har jag en kjol. Och den kom, jag tror den kom från Kawaii, men den har jag fått av Carolina. Så att ja, den kommer från Kawaii egentligen. Sedan så har jag ett par svarta strumpbyxor och mina platåskor och massvis med halsband. Nu kör vi Noras outfit. Jag har först Mollys krans. Sen Mollys peruk från Dolly Style Spare Pop. Min Mollyjacka från Dolly Style Spare Pop. Min Mollyskjorta från Dolly Style Spare Pop. Min Mollyskjorta från Dolly Style Spare Pop. Mina svarta strumpbyxor från eBay. Och mina platåskor från eBay. Ja. Och ett armband som jag gjort själv. Och jag glömde alla andra armband och alla halsband. Och... Ja. Ja. Jag vill säga en rolig sak. Jag glömde mina tofsar hemma. Så att jag fick springa ner 28. Fick jag springa ner till det närmaste köpcentrumet. Alltså jag sprang hela vägen. Och det är ändå, alltså det är inte jättelångt. Men det är ändå en bra bit. Men jag lyckades köpa tofsar. Ja, men jag glömde tofsar och sådana där spännen. Ja, precis. Så att vi har inte jättebra lösning. Något djur hemma? Ja! Är det någon som har något djur här idag? Ja! Några stycken. Ja, du har en spindel här. Nej, en hund. En hund har du här. På tre, då får vi se. Favoritdjuret. 1, 2, 3. Isbjörn och katt! Det lät som en skönblandning mellan katt och hund. Han är bara kattmänniskor. Jag sa isbjörn och katt. Katt är bäst.
Hund är bäst. Häst är bäst. Spindel är bäst. Zebror är bäst. Ja, det är bra. Det finns massa olika favoriter. Vad kul att se att de samlat sig. Brudarna får väldigt ont i sina öron. Det gillar de. Alltså förlåt, jag var tvungen att typ springa därifrån för det var så många som ville ta bilder, men vi hinner verkligen inte och jag är typ redan nästan sen, känns det som. Och jag känner mig jättestressad. Men jag hoppas att de som inte fick ta, eller han ta bild, kommer till Bålsta och får ta bild. För nu ska vi till Bålsta och se Dolly Style igen. Vilket jag inte typ haft tid att berätta. Nu så ska vi visa vad vi fått av Dolly. Va? Alltså jag tänkte säga två meningar samtidigt, så då blir det fått av Dolly Style. Men jag tänkte egentligen säga det jag har fått och det vi ska ge till Dolly Style. Fast det jag har fått ska jag visa efter Bålsta. Så det blev väldigt fel här. Men i alla fall, vi ska visa det vi ska ge Dolly Style nu. Först så ska jag ge Molly en sån här. Och jag kollar jättemycket i viewfinden. Skitsamma. Jag måste se vad jag gör. Allting flög ur lådan. Det här är i alla fall Mollys låda. Och det som ligger i är den här. Och den här, det står typ bara lite, alltså jag hade typ jättestressigt att göra saker, jag hann typ inte göra någonting. Och så är det tre armband som jag har gjort. Sedan Hollys har vi här och den ser ut så här då. Och i, ja jag ska inte öppna likadan som Hollys. I den så ligger det en sån här, ett pandanaglack som jag köpte henne i Tyskland. Och två armband. Sedan så är den här till Polly. Och den ser ut så här och i så har jag ganska mycket till Polly för det sista gången jag träffar henne förmodligen. Så att jag har väldigt mycket till henne och först har jag tre armband, eller det är inte jättemycket men det är mest. Sedan så har jag ett åkband som jag och Maja har gjort till Polly tillsammans. Men jag är inte här med Maja, men jag skulle ge henne det ändå för vi hade det hemma hos mig. Sedan så ligger det massvis, ja det här är inte alla bilder, men massvis med bilder på mig och Polly typ från olika ställen. Och så står det alltså vilken stad de är tagen i och vilket datum och sådär. Sedan så har jag en sån här lapp till Pollock. Nora kan visa sitt nu först. Har jag tre armband som hon ska ha. Jag tycker att hon ska få en report för det. Hon ska Polly på den här. Hon ska de få Pollys. Då har jag först en sån här till Molly. Så ser den ut. Och en till Polly såklart. Och såklart så har jag en till Polly. Och den sista saken jag har är faktiskt till Polly. Och den här saken får hon liksom för att hon slutar i Dolly Style och så. Och ja, här bak står det bara lite text. Och då är det massvis med bilder på mig och Polly. Och så står det Polly Marielle där uppe. Eftersom hon heter Marielle på riktigt. Och ja, så ser den ut. Det var alla sakerna som vi hade tänkt att ge till Dolly Style. Och vi ses väl när vi framhåller lite närmare. Så, jo min kamera krånglade lite när jag filmade Dolly Styles uppträdande, bara som ni vet. Nora sitter med mobilen. Jag sitter och smsar lite med andra Nora som vi var där med. Och det är så att hon åkte inte med oss. Och alltså, det blev jätterörigt för att det var så många som ville ta bild med oss. Och hon skulle få signeringen, men vi skulle egentligen inte hunnit det. Men hon var typ klar med signeringen innan jag ens hade tagit klart bilden med alla. Men det är så det blir. Det är bara, alltså det är roligt att alla kommer fram liksom. Så det är liksom inget dåligt. Men vad var det jag tänkte säga? Jo, hon skulle egentligen inte åka till Bålsta kanske. Men det verkar som att hon kommer dit ändå, så vi kommer träffa henne där också. För hon åker typ förbi där innan hon ska hem. Jag tror jag glömde säga en sak förut. Och jag vill bara säga ett stort, stort tack till Carolina. Och jag vet inte om hon tittar på det här, jag tror inte det. Men ändå, jag vill ändå tacka henne jättemycket för massa saker. Och hon förstår om hon ser det här. Nu så är vi här och det är någon som uppträder, så vi vet inte hur mycket man hör oss. Men vi vill bara säga att nu är vi här i Bålsta i alla fall. Men man kan inte stå jättelångt fram, för vi kommer inte riktigt så långt fram just nu. Let's do it! Tack så mycket, ni har varit helt fantastiska. Puss på er!
kanal. Följ den. Hej, Julia är bäst. Ni är bäst. Du är bäst. Du är bäst. Ja. Och ni är bäst på YouTube. Julia ska vara YouTube på YouTube. Om inte från er är av gillande så gör du Ska det bli roligt? Ja. Julia är bäst, glöm inte det. Och gilla alla videoklipp och prenumerera. Det kan hända att jag fotobombar din bild. Jag vet. CD-skivan är... Det är alla. Men hur hinner ni? Ni är crazy, crazy. Wow. Vad gulliga ni är. Ja, verkligen. Det är i alla fall många. Vad finns det så här många fan? Helt seriöst är det? Ja, alltså. Och jag vill inte smörja hit. Åh, herregud. Vad fint. De har tusentals stampar kött. Det är helt crazy, crazy. Alltså, jag dör typ bara. Grama Molly. Vad skulle du för Grama Molly? Vad Grama Molly? Jag kommer bli där 80 år. High five. Hon sa att hon glömde sitt lilla papper. Jaha, men här ligger jag. Det är hon bakom er. Har du hon bakom där? Jag har inte tänkt på det. Hej då. Hej då. Ja, gå ner lite värre. Gå på foten med den här. Jag sa hej. Den här är till dig. Och bandet är från både mig och Maja, så du vet. Tack så mycket. Och kan hända att jag får bomba din bild. Någon kanske gjorde det. Håll inte varm. Ja, vem är alla grejer? Så. Och det här är... Se. Och det här är era. Jag har ju så mycket med. Åh oh, nej! Kan ni signera den här? Snabba. Ska ni signera den här? Nej, den! Men hur hinner ni? Det är ju crazy, crazy. Ja, det här är helt galet. Wow! När jag fick reda på att jag kunde åka hit så satt jag typ hela tiden och gjorde saker. Hallå! Hittade du det här? Jag köpte det i Tyskland. Ja, hur gulligt skickade det här. Men gud, vad fin, fin gulligt. Alltså, den. Du skämtar ju alltid om fiskmåsar. Och det där är bajsen jag fick på mig, eller? Ja, precis. Polly, får jag en kram? Jag kommer sakna dig jättemycket. Jag vill också ha så.
Vad gulliga ni är. Ja, verkligen. Och jag kramar en kram om dig. Får jag en kram om dig? Ja. Det finns väldigt mycket mer, det där inte ens hälften. Är det här så folk som har skrivit på? För att... ja, precis. Som har fått skriva på Instagram. Helt seriöst, är det? Många, alltså. Och jag fick inte ens med hälften, så att det var många fler. Vad fint gjort. Vilken insats. Alltså, det är så himla fint. Jag dör typ varje gång jag ser pantar. Gå och krama Molly. Är du... Den var min va? Jag glömde min pappa. Ja, men det är okej. Vad sa du att du glömde? Nej. Hon sa att hon glömde sin sån där papper som du skulle signera på. Ja, men det här är grönt. Det är inte vår. Jaha. Jag har ett tillfälle. Hej då. Hej då. Hej då, Bolle. Jag kommer sakna dig jättemycket. Nu så har jag och Nora varit på signeringen. Och vi vill stanna kvar efteråt. För att det är sista gången vi får se folk. Så jag hoppas man ser mig nu. Alltså, jag har ett problem. När man får ketchup i drive-in. För jag köpte pommes frites. För jag hade ätit någonting sedan jag åt frukost. Så får man ju ketchup i påse. Och vad ska man göra med den? Jo, jag häller den här i, men nu kan jag ju inte ta i de här pomfritten, för då kommer det komma ketchup överallt. Och vet ni hur man löser det? Det enda sättet att lösa det här på problemet är att jag redan tappat ketchup på min kjol faktiskt, och har ketchup överallt. Och det enda sättet att lösa det kanske på är så här. Det funkar. Hej, nu så är jag tillbaka här. Och det har kanske varit lite rörigt. Det var så att först var vi i Solvalla. Och jag och Nora träffade upp Nora där. Och sedan så trodde vi att hon skulle med till Bålsta. För att vi trodde att hon skulle hinna det. Men så kunde hon åka dit ändå, så hon åkte dit också. Så träffade vi upp henne där. Men sedan så hann hon inte vara med på signeringen. För hon var tvungen att åka hem. För hon skulle åka hem idag. Och det blev väldigt stressigt för henne annars. Så det var därför hon var helt plötsligt med, sen försvann hon, var med och försvann. Bara så att ni vet det. Men nu så hade jag tänkt att visa alla saker jag har fått, och jag har fått så sjukt mycket saker. Och jag vill tacka er så sjukt mycket för allt jag har fått. Och jag är så glad, och tack alla som kom fram och alla som har pratat med mig. Det har varit jätteroligt. Och jag sitter typ i korridoren på hotellet nu, så att det kan komma någon när som helst. Eller typ någon som tar hissen här. När som helst. Den här hissen går just nu. Däremot vet jag inte om den ska hit som är här, men nu så kör vi och visar sakerna jag fått. Så här mycket har jag fått. Tack så jättemycket för allt jag har fått. Den här påsen har det legat någonting i, tror jag, men den var tom nu. Sedan så har vi den här påsen. Och jag har inte ens kollat på sakerna ännu typ. Jag har fått 3 stycken medaljer där det står 1 år på. En rosa, en lila och en blå. Tack så jättemycket. Sedan så hade jag fått ett brev och jag kan öppna det nu. Men jag vet inte om det är någonting jag kan läsa eller visa. Men jag ska öppna det och se. Oj, vad stort det var. Jo, men jag tror att jag kan visa där. Så ser det ut. Jag vet inte hur bra ni ser. Det är inte bra ljus här. Men det står typ... så här, Julia, så står det saker som jag är på bokstäverna. Sen börjar jag få bokstäverna i mitt namn. Sedan så har jag fått den här. Kanske ska jag sätta mig lite närmare så att ni ser. Den här. Sedan så har jag en liten påse här. Ja, som ni ser, jag har bytt byxor bara. För att jag vill inte ha kjolen, för jag spillde ketchup på den i bilen. Då har vi en låda i påsen. Och på den så står det till Julia. Eller ja, till Julia ska jag ihåg typ. Och sen till Julia, och så står det från. Jag vet inte om jag får säga vem det är ifrån. Så jag kommer inte säga vem det är ifrån. Bara så att ni vet. Och så står det att en sak är till Maja i den. Oj. Det låg först det här. Jag antar att det kanske är en teckning som är till Maja. Den här tror jag var till mig. Så ser den ut. Ja, precis. Här är till Maja, men jag kan visa det ändå. Jag ska ge det till henne sen när jag träffar henne nästa gång. Så här ser det ut.
Och sedan det som mer var i burken var den här. Sedan så har jag fått lite armband och så. Sedan så har jag fått en till påse med saker i. Ska se. Oj, det har gått hål i den. Ska se. Oj, det var massa teckningar. Så ser den ut. Så ser den ut. Och så ser den ut. Sedan så har jag fått lite små saker, den här och de här. Sedan så har jag fått två såna här pärlplattor. Tack så mycket. Sedan så har jag fått en så här. Så ser den ut. Sedan så har jag fått den här teckningen. Just det, sen så fick jag några saker. Det var några som inte hann gå på signeringen som ville att jag skulle ge det på signeringen till Dolly Style. Men grejen var att jag hittade inte det när jag väl kom fram. Så att jag har kvar det, men jag lovar dig att de här sakerna kommer jag ge nästa gång jag träffar Dolly Style, det lovar jag. Sedan så har jag fått två såna här. Där det står lite text på. Sedan så har jag fått den här. Sedan så har jag även fått den här. Nu måste jag skynda mig lite för batteriet är snart slut. Den här har jag fått. Alltså jag har fått så sjukt mycket, tack. Den här har jag fått. Den här har jag fått. Sedan så fick jag ett armband. Den här fick jag. Den här fick jag. Den här fick jag. Sedan så har jag fått den här. Och sedan så har jag fått den här. Och sedan så har jag fått den här. Sedan en plastficka med massa. Och det är jättebra att ni ger dem en plastficka. För alltså det löser typ alla mina problem på varje spelning. Seriöst. Jag lägger typ alla saker i den. Eller i dem menar jag. Jag har fått den här. Jag har fått den här. Och det står från Bianca. Jag hoppas jag får säga ditt namn. Och ja, jag kommer ihåg dig. Jag vet vem du är. Jag har träffat henne förut. Jag fick den här. Hon frågade även om jag kände igen henne. Och så sa jag att jag känner igen dig. Och så sa jag att jag har inte jättemycket tid för att stå och prata. För jag hade tyvärr inte det. För jag hade väldigt bråttom. Men jag sa i alla fall att jag kände igen henne. Och det gjorde jag. Den här fick jag även. Alltså jag har fått jättemycket av dig. Tack. Och de här. Det var alla saker jag hade fått idag. Och tack så sjukt mycket. Eller jag tror att det var allt. Jag har inte packat upp exakt allt från spelningen. Så att jag hoppas att allt är visat. Men annars så har jag kvar det även om det inte visat. Bara att jag har det kanske i en påse som jag inte packat upp allting i ännu liksom. Men jag vill bara säga tack så jättemycket för alla sakerna. Och ni som har ritat. Jag kan säga att ni är jätteduktiga på att rita. Och tack för breven. Och tack för alla sakerna. Alltså, tack så sjukt mycket för precis allting. Det är så roligt att ni lägger ner tid på att göra saker till mig. Och så vill jag bara tacka alla som kom fram och alltihop. Och det var jätteroligt att det var så många som ville komma fram. Och det var även folk som kom fram till Nora och även till andra Nora också. Jag vet att de tyckte det var jätteroligt och blev jätteglada för det också. Då är inte kameran jättebra, det är inte jättebra vinkel eller ljus eller någonting. Men det är så att jag använder seriöst burkar som ett kamerastativ. Det är att jag glömde visa två saker. För att jag hittade det, hade trillat ner från sängen för när jag la upp alla saker i sängen för att jag inte skulle glömma någonting. Och då var det ett brev och den här. Jag ska läsa brevet om det är någonting liksom. Ja, det är teckningar. Den. Och den. Och jag vill bara säga tack så jättemycket för dessa sakerna också. Och tack för allt jag har fått. Nu ringer min mobil. Jag har för lock för öronen. Okej, nu är det faktiskt så att nu är det kväll. Och jag hade tänkt att avsluta den här vloggen. Så ni får ha det så jättebra. Och jag vill bara säga att jag kommer sakna Polly jättemycket. Och du är fantastisk, Polly. Det är superbra. Det var egentligen så mycket som jag ville säga till henne som jag typ helt glömde bort när jag väl kom fram. Så det var väldigt synd. Men jag hade jätteroligt ändå. Men hoppas ni gillar den här videon så var det en jättebra dag. Hej då!